Matte 2, och uppgiften är att vi går från punkt A till punkt B på linjen. Bestäm. Då ska vi se vad vi ska bestämma. Jo, den där skillnaden betyder, den där lilla trekanten betyder skillnad i x-led. Jag har ritat upp den, du har en fin bild i din lärobok också. Här har vi den röda linjen som går från A till B. Den här ser vi redan nu att den avtar hela tiden, så den har en lutning som är negativ, alltså ett minus. Skillnad i x från A till B. Ja, då går vi från A rakt ner, skillnad i x, där har vi en etta. Och från B går vi rakt ner och då har vi en femma där. Så alltså 5 minus 1 är 4. Där har vi skillnaden, 4 steg däremellan. I skillnad i y-led, ja då går vi på y-axeln. Y-axeln har vi lodrätt så. A är en sexa, B är en etta. Det vill säga 6 minus 1 som är en femma. Sen måste vi ha ett minus framför det här k-värdet eftersom vi har en lutning som är negativ. Hade det varit positivt så hade den gått åt det hållet istället. Men nu är den negativ. Och skillnaden, eller k-värdet, kan man räkna ut genom att ta delta y, säger man. Alltså det är skillnaden i y-led delat på delta x. Alltså skillnad i x-led. Och y var ju en femma delat på 4. Det hittade vi ju A och B-uppgiften. Och sen ett minustecken framför. Vi kan också skriva det i decimalform om vi vill. Och då får vi minus 1/25. Nu skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock. Och sen gör du om den om en stund.